Energy. Hit music only. God morgon, Roger, Titti, Ola. Det är vi som är vakna med Energy. Farao är här hos oss den här morgonen. Hej. Farao, topp tre. Saker att tänka på när du ska på bröllop i sommar. Farao var ju på bröllop nu i helgen. Ja, det här ska bli väldigt spännande. Jag tar fram papper och penna. Ja, jag känner mig lite som Magdalena Ribbing här, kan jag säga. Det är hon, vett- och etikettexperten. Vett- och etikettexperten som nu avlägger Faraos vett och etikett. Plats nummer tre. Tänk noga över ditt val av klädsel. Ja, gör man väl. Neither did I know. Jag hade ingen aning om att det var olika färgkoder även för gästerna. Jag fattar ju att det inte är en höjdare att bära vitt. Men jag tänkte så här, boring att bära svart liksom. För att det enda man har att välja på som kille är ju svart kostym. Ja, mörkblå. Så, ja, mörkblå kan man ta. Jag tog en röd. Naha. Ja. Aj. Vadå, vad spelar det för då? Ja, det betyder I slept with the groom. Eller som vi säger på svenska. Ja, precis. Men nu ska vi komma ihåg att det här är ju väldigt gamla regler. Det känns som att det börjar väl. Brudgummens mamma kände till den här regeln. Därför var det så här. Vad det händer du hade legat med? Nej, men hon var väl medveten om de här färgkoderna. För aha, she was the one who pointed it out. Jag var på ett bröllop där bruden hade röd klänning. Men det tror jag, där ligger det nog väldigt mycket i att jag har legat med brudgummen. För många är sådana. De ligger med varandra innan de är gifta. Ja, just det. Ja, det är inte bra. Fruktansvärt är det. Vet du vad, det kan jag lite kurios om det. Jag har ju precis träffat Lars Wallin också, bröllopsgurun. Det är ju bråda dagar för honom nu, för han designar alla brudkläder. Han berättade att just rött är en supertrend i år. Att ha röd brudkläder, för det kommer från Asien, de flesta har. Gifta sig i röda brudklänningar. Men som gäst ska man inte ha det alltså? Nej, och sen en annan parentes här. Ja, jag fattar att du har varit på akademikliniken. Jag fattar att du har skaffat dig två schyssta kalaskuddar under Du behöver inte ha flytväst i sommar, vi fattar. Ja, men flasha inte det på bröllopet. Det här är brudens kväll. Du kan använda någonting lite anständigt. Det finns ingen anledning. Inget är värre än den här tjejen. Nu blir jag helt till med här. Inget är värre än den här tjejen som gärna vill flasha sina kalaskuddar. Och som dessutom har en pojkvän som är lite stolt över det. Som gillar lite att hon så här. Du vet, det kanske till och med han som har betalat dem. Ja. Så kan det vara. Ja, nu håller Jossan på dansgolvet igen. Kolla hon håller på. Alltså. Nu får hon. Fan vad snygg hon är. Hej, min tjej det där. Ja, min tjej det där. Känner du att du stal... Jag som har tatuerat, va? Känner du att du stal showen från bruden och brudgummen? När du hade en röd kavaj? Ja, I kind of did. Gudskelov, thanks God, hade jag med mig två kavajer. Så när brudgummens mamma hade pointed out till mig vad rött betydde, så var det som att jag bara, jag ska bara åka iväg och byta. Ja. För det var en sort typ av uppmärksamhet som jag inte var helt sugen på. Sort of. Men jaha. Så då kom du tillbaka i en blå kavaj och röda byxor då? Ja. Hej, jag har precis varit med och korsat Atlanten. Här är Norge! Här är Norge! Men du vet väl att man... Skynda! Det är ju en look man har när man har korsat Atlanten med något fartyg. Då har man ju röda byxor och en annan kavaj. Så ja, det var det, det budskapet du sände ut istället. Ja. Men det var bättre än det andra. Ska vi gå vidare? Ska vi absolut. Tre saker att tänka på när du ska på bröllop i sommar. Oj. Plats nummer två. Ja, i detta sociala nätverkssamhälle så är ju hashtaggen superviktig. Och nu riktar jag mig till alla brudpar. Kolla hashtaggen innan ni skapar den. För jag var på ett annat bröllop med Klara och Pierre. Jaha. Hette de som gifte sig. Ja, de skapade hashtaggen clap. C-L-A-P. Som Klara och Pierre kombonamn. Lite roligt också, clap, lite som sådär klappa, klappa. Brangelina, clap, du vet. Hashtaggen för bröllopet var clap. Den hashtaggen delas ju också med det engelska ordet för klamydia. Oj! Oj då. Ja, det var Klara och Pierre, ganska omedelbart. Kolla upp det innan. Ja, men vad fan kolla. Och heter ni så här Andreas och Anna? Ha inte Andreas och Annas bröllop, för då ligger det redan 4830 bilder under den hashtaggen. Det där hände för övrigt Susan Boyle. Ni kommer hon som slog igenom i Talang. Den lilla tanten. Hon hade ju releasefest för sitt nya album. Och då var det Susan Album Party var hashtaggen. Susan Album Party. Men det blir ju Sus Anal Bum Party också. Så att det blev lite roligt. Ja, det är bra. Och Tittis min. Det var inte roligt. Farao, vi har en punkt kvar på listan. Titti får ju vara väldigt vaksam, för det blir ju lätt tits. Ja, precis. Vilket jag ibland faktiskt skriver själv. Ja, sån distans har jag. Farao, vi har en punkt kvar på listan. Ja, min favvo. Plats nummer ett.
inget bröllop är fulländat utan talen. Jag tror du ska säga tårta. Tårta. Nej, jag är inte förtjust i sådana saker. Men talen. Mm. Och grejen är att jag gillar talen. Jag tycker att talen har en viss funktion. Att det liksom ändå är bra. Men än en gång, tänk igenom dem. Keep it short. Om du inte är en talare, tala inte alls. Nej. Då är det bättre att inte tala. Skicka ett sms till brudgummen efter. Inga powerpoints. Måste man vara... Har du varit med om powerpoints? Nej, men det är alltid någon pappa som kör powerpoints. Nej, men jag var ju med om absoluta skräcken. Gudskelov inte på detta bröllop utan på ett bröllop för några år sedan. När brudgummens far ställde sig upp, naturligtvis började han så här: ja, jag är ju ingen talare. Ja, klassiker. Och man ser hans häfte som han tar upp. Oh, nej. Det är Times New Roman storlek 12. Inget radavstånd. Och det är inte en, det är inte två, utan närmare tre sidor. Oh, och man vet att när talet börjar så här: ja, Mattias, när du föddes, rökpaus. Och också så här, skippa de här lite snuska anekdoterna. För du måste förstå att det är liksom högt och lågt på bröllop. Mm. Det är föräldrar, morföräldrar, barn, alla. Ta det på svensexen och möhippan. Börja så här, de här talen från tjejkompisar börjar så här: Jossan, du kommer ihåg när du var på Rådos 05. Det är alltid Rådos. Det är alltid Rådos. Till och med Måns har varit på Rådos. Ja. Du vet. Du kommer ihåg när jag var på Rådas, ja. Och så blir det tyst. Och man ser på bruden och hon bara: oh no you håll didn't käften. Håll käften. Jag håller inte med dig. Jag tycker att det där är det som lyfter bröllop. Ja, för dig ja. Jo, men jag tycker jätteroligt med de här anekdoterna. Nej, men bruden kommer ju, hon blir ju väldigt obekväm här. För hon vet ju inte, man kan ju inte lita på någon. Nej, men man ska ju naturligtvis inte kliva över någon gräns. Men alltså, jag tycker nog lite pinsamt kan det väl få bli. Det är bara roligt. Men är det inte ganska ofta så att de här historierna kommer och då vågar de inte riktigt dra hela historien, utan du kommer väl ihåg på Rådas, det var ju den där, fast det ska vi inte säga, utan, men du kommer ihåg att det var bara roligt för oss. Så blir det inte liksom... Man ser också desperationen i liksom... Men vänta lite nu, jag känner lite grann, jag har inte fattat, de här talen håller man ju till brudparet. Det är ju inte för att hålla en show för övriga gäster. Det är ju inte därför du ställer dig upp, utan du vänder dig till brudparet. Ja! Och så vill du ösa lite kärlek och värme och lite så. Det är ju inte för att Roger och Ola ska tycka kul bröllop, vad skitbra, ta fan vad vi skrattar. Fast vänta nu, nej men vänta nu. Det är klart att det måste vara lite underhållande för de 80 övriga som sitter och äter också. Nej, det ska vara underhållande för brudparet. Alla andra får åka med. Och så du tänkte när du spelade gitarr på mitt bröllop. Ja. Roger tog upp gitarr och ville hämnas för att jag spelade gitarr så ofta i studion. Kommer du ihåg vilken låt jag spelar? Ja, har du sett min lilla katt, lilla katt? Det var ganska brusad också. Var du uppskattat? Ja. Av Roger själv eller? Ja, av mig var du väldigt uppskattad. Ja, det förstår jag. Jag var väldigt nöjd själv. Det finns en annan också trend bland bröllopsinbjudningar. Det är att man helt förbjuder tal. No speeches, only performances. Står det ganska ofta nu, kan man skriva då. Och då vill man ha ett uppträdande. Inga tal, bara liksom... Ja, men vet du vad? Där kastar jag in en parentes. Tänk efter vad ni gjorde då. Jag gjorde det stora misstaget. Jag var på sånt där, inga tal bara uppträdanden. Jag uppträdde då, det här var brudgum jag kände. Bara. Nej, men då uppträdde jag med Yvonne Fairs låt It Should Have Been Me. Ja, just det. Det var inte uppskattat. Och det, man känner så här, det var också så här att jag var kär i den där brudgummen för massa år sedan. Och det visste tydligen, alltså det hade snackats runt. Nej. Så det blev liksom, och det är att man känner så här, men jag tror att när refrängen kommer igång, it should have been me, att alla ska brista i skratt. Men det blir bara så olustigt. Nej. Och jag bara, it should have been me, kom igen nu då! Nej, inte roligt. Annars så kan man ju också, om man nu vill undvika långa tal, så kan man hyra mig faktiskt. Då kan jag sitta i ett hörn med den här. Där var det färdigt. Där är tiden ute, morfar. Gå och sätt dig igen. Nu går vi vidare till nästa. Och så kan jag bara liksom... Ja, men det är fantastiskt som du höll alla tal med den här jobbiga lite speedade radiorösten. Ja, det här är Roger. Ni lyssnar på Akra. Och nu är det bröllop mellan. Absolut. Den kan man också göra. Det är en pengafråga. Jag gör som jag alltid gör när det är roligt. Hyr in Titti Schultz. Ja. Titti, nu har vi pratat om bröllop jättelänge. Och du har inte dragit upp din gamla käpphäst. Oj, vilken tänker du på? Att man absolut inte får ha bröllop på midsommarafton. Nej, gud. Nej, men det här är faktiskt en jätteviktig etikettsregel. Man har inte bröllop på midsommar och man har inte bröllop på nyårsafton. Man kan möjligen förlova sig de här datumen. Mm. Men man låser inte upp hela sin släkt och vänner på midsommarafton. Då vill man ju annat. Man vill åka ut i skärgården. Man vill umgås med folk man tycker om på riktigt. Man vill inte gå på sin...
mina kusiners bröllop. Nej, nu lät ju det fel, för jag älskar verkligen mina kusiner. Men, nej, men ni fattar. Blanda inte ihop dagarna. Skaffa fler dagar. Vi bär med oss det, Titti. Du också, Farao. Ja, fast jag är osäker, för jag kan inte tänka mig att ha något att göra på midsommar. Det är perfekt att ha ett bröllop. Det är skönt att ha veta. Då kommer du till min stuga. Ja, ring om det är så är det jäkla inbjudan? Illa. Där ska vi ha gay midsommar. Nej, jo, är det på riktigt? Och så nära en inbjudan du kan komma. Alltså, I ain't gonna bring my twink. Får han inte följa med? Du tar inte med sand. Så jag tänker att jag kan kasta honom till vargarna. Då är inte du välkommen heller. Herregud, tack så mycket, Farao, för den här morgonen. Du får en applåd av oss. Hej då! Energy. Hits music only.